förlust, men du gör en otroligt bra match. Ja, helt okej. Det känns som att man har en bit kvar till formen. Jag har precis kommit tillbaka från min skada och man är liksom på 80%. Mm. Vad säger du då om matchen? Kommer ni upp i nivå? Nej, verkligen inte, tycker jag. Känns som att vi inte riktigt vågar lita på vår förmåga. Liksom. Det sitter inte riktigt ihop som det kanske skulle gjort mitt i säsongen. Som jag tror att det kommer göra. Liksom, om ett par månader så kommer det där sitta och då kommer vi kunna spela oss ur de här situationerna som vi sätter oss i knipa idag. Så, nej. Mm, vad handlar det om där? Är det modet eller är det självförtroendet? Eller vad handlar det om? Det är lite både och att vi har haft drygt en månad bara på oss och förberedde oss. Liksom. Det blir svårt med vår höstsäsongen som vi har i Sverige. Precis, det var lite snack om det innan att Arsenal är i sin säsong, ni är i försäsong. Hur mycket tror du det spelar in? Jo, men absolut spelar det in. Det spelade in när vi mötte Galatasaray också, så då hade vi fördel där, så det är klart att vi är inte på 100%, det är absolut inte, så det spelar in. Mm. Finns det något positivt ni kan plocka med, tycker du? Erfarenheten, framförallt, spela mot bra spelare. Försöka göra en bra match nu på Emirates och få en god känsla liksom inför svenska cupen och allsvenskan. Vad tror du om chanserna? Det blir tufft 0-3 och sen spela Emirates. Är det realistiskt att ni ska kunna vända det här? Realistiskt är det väl, men nej, vi hittar nog en någon större chans att vi hittar en snöboll på solen. Det känns så? Ja. Men ni går ändå in med så att säga att ni vill vinna och att ni kommer försöka? Så. Absolut. Ja. Vi kommer ge 110% och vi ska försöka vinna matchen, absolut. Mm. Vad behövs för att ni ska göra det, tror du, om du får säga? Ja, det gäller att vi steppar upp 2-3 snäpp från idag i alla fall. Lita på oss själva och lita på vår förmåga samtidigt som vi måste vara ännu mer noggranna i vårt straffområde.